Nu kan de lägga ner Kalle på julafton. Det här är ju bättre än att vara barn på julafton. Det här är ju helt fantastiskt. Det där har jag drömt om hela livet. Att ha det här på det stället där jag bor. Och vad det är en komplett bastu som ska rymma 4 till 6 personer. Och det här är ett pluspaket, så att här är bastustenar och en bastukamin och ett bastutält och lite andra tillbehör här. Ska sägas det att detta är inget betalt samarbete. Vi har köpt den av Bast för samma pengar som alla andra gör. Däremot så har vi fått en länk som vi lägger i beskrivningen som gör att om du tycker om den här kanalen eller att du vill köpa en sån här bastu, så om du använder den länken så får vi en liten kickback. Men nu är jag ju så sugen på att titta på vad det är vi har köpt egentligen. Och det ska vara ett pop-up-tält så man kan sätta upp det var som helst. Och då tänkte jag att då kan jag ju bara sätta upp den här i trädgården till att börja med. Och så kan man ta ner den, man kan ta den till sjön. Man kan sätta upp den på en bastuflotte. Det finns många som har den hela tiden, lite semi-permanent. Och de kan ha den på sitt trädäck, sin altan och ha den stående där året om. Det är väldigt häftigt egentligen. Jag är lite nyfiken på den här kaminen så jag tänkte vi börjar med att öppna den. Det är också så att kaminen ska man börja med att bränna in ett par timmar innan man kan basta. Och det gör man då innan man sätter in det i tältet, för att det är en massa oljor och grejer som ska väck ifrån utsidan som det blir när de tillverkar den. Så där. Och en användarhandbok, det är ju bra. Den lägger vi där, för att läsa den sen. En väska att bära kaminen i. Så det här kan man ju slänga in i bilen och åka iväg någonstans och basta precis där man vill. Och den här kaminen har också ett par sidor här. Skyddsplåtar borde det vara i den här, gissar jag. Tänkte man skulle se sedan hur varmt det blir på de här skyddsplåtarna och så. Jajamensan. Caution Hot Surface. Inte än. Snart ska det bli det. Och här har vi själva kaminen då. En rostfri kamin ska det vara. Att jag valde just Bast. De är inte billigast. Det går att köpa billigare grejer. Men det känns som att de som har satt ihop det här kittet, det här pluspaketet, de har valt bra grejer. Det går att köpa från Kina och så, men jag tänkte att då blir det jobbigt med import och det ska
vara frakter och det ska förtullas och sådana grejer. Då är det skönt att någon har plockat ut de bra grejerna, så slipper jag göra det och ha en snabb leverans på ett par dagar här i Sverige. Och dessutom så vet jag då att Bast har reservdelar att sälja där också. Så om det blir något problem så har jag några svenska återförsäljare att höra av mig till och få hjälp. Jag vill inte hålla på och mecka med det, jag vill ju basta istället. Där var det handtaget och där var det handtaget. Ska vi se om vi kan få ut det. Eller om vi måste vända lådan upp och ner. Nej, det kom ut där. Och sen då. Här var en öppning. Och den här kaminen har väl en eldstad och sen en liten efterkammare. Om jag har förstått det hela rätt så minskar det mängden av gnistor som kan komma ut, utan det ramlar ner mer här då i den bakre kammaren. Så att man slipper få ut så mycket gnistor via skorstenen som kan falla ner på duken och ge brännmärken där. Mycket skyddsplast. Vet inte om jag tycker det är bra eller dåligt. Kanske onödigt mycket plast. Men då vet man att det håller sig fint också i transporten. Ett askfat också. Lägga de här grejerna i den här lådan här så att det inte blåser iväg för mig. Här inne så gömmer sig skorstenen. Och då har man en speciell del med ett spjäll på. Som är den första man ska sätta i här. Åt andra hållet givetvis. Och sen så bygger man upp skorstenen. Så, då blir det så. Men då tror jag att jag kan sätta ihop de andra. Så. I vanliga fall så sätter man ihop några inne i tältet. Och sen så sätter man ihop från utsidan och stoppar i. För att det blir huven här. För att man ska få på huven längst upp. Det som är intressant är att jag har ju beställt ett pluspaket. Det skulle finnas med en vattentank. Vi får se om vi kan hitta den någonstans. Och så en huv. Längst upp. Ett litet fyrtorn nästan.
Det var rejäl höjd på den. Och då har vi de här sidorna att montera också. Och då skulle det vara så att här var med skruvar som sitter fast här. Tar jag ut askfatet och använder som förvaring här. Nej, det var ingen bricka, det var som den. Så innan man monterar sidorna där så behöver vi sätta dit så att man kan stänga den där. Och då står det på den här lappen att den ska sitta där på sidan. Vilket betyder att det är de skruvarna där. Och då kom det ju med en påse med 2 lite längre skruvar. Jag antar att vi ska byta ut dessa 2 då kanske. Det känns ju som att det borde fungera med de här. Står inte på den lappen, det står bara att det ska sitta där. Det kan ju vara så att de skruvarna är till för något annat. Men vi provar väl med de här svarta tror jag. Så. Lägger jag in de andra verktygen här i så länge och så. Och så skulle vi stoppa in askfatet igen. Då är väl själva kaminen klar egentligen. Och då ska man tända den och låta den brinna så att man får väck oljefilmen som finns på grejerna när de har tillverkat. Så ska man låta den brinna i 2 till 3 timmar. Men vi öppnar de andra lådorna och ser här vad som finns. Öppna här och se vad som finns i den här. Eftersom det är ett pluspaket så får man med lite extra grejer. En följesedel, det är alltid trevligt. Ett par värmetåliga handskar som är bra när man ska ta i den där luckan när själva kaminen är igång och är riktigt varm. Så den ligger under där. Vi får ta upp den här lilla här. Vad kan det vara i den, tänka sig då? Någonting med bast. Ska vi avslöja vad det är? Det stod ju på den, men jag visste det att det skulle vara en tank. För det är en av de grejerna som är extra i pluspaketet här. Det finns ett större paket där man också får med bänkar till bastun. Så då behöver man inte tänka på någonting. Man bara beställer hela paketet så har man precis allting man behöver. Och det mindre paketet, den har inte den här vattentanken och den har inte bastustenar som denna har då.
Men jag ville ha en vattentank för att då kan man värma vatten i den så man kan tappa upp och man ska tvätta av sig sedan. Så att det är det som man kan liksom få ljummet vatten, för man kan använda den här på vintern också. Jag har sett folk som använder den när det är minus 32 grader ute och får riktigt bra bastutemperatur inne. Då kanske det kan vara skönt att ha lite vatten. Så då ska den ju sitta där. Man byter ut ett av de rören där. Eller förlänger om man vill ha en ännu längre. Ska vi förlänga nu, för vi ska ju bränna in allt. Så, då har man en tappkran här också. Så att man kan tappa ut vattnet här. Den blir ju säkert också jättevarm. Och vattnet blir jättevarmt. Men då kan man ju spä ut det med det andra man har. Så. Och en liten skopa som man kan slänga på vatten. Sen fanns det ju bastustenar med här också. Så kan man ha stenarna i en hink. Men stenar är ju ingenting, om man håller på att flyttas ofta, så är det ju ingenting man tar med sig. Då kan man kanske hitta stenar som är good enough ute i naturen. Men om man, som jag tänkte ha den här lite semipermanent, då kan det vara trevligt att lägga på stenar här som ger lite mer ånga då. Och så har vi kvar då den här som är själva bastun. Se så att det inte går för djupt när vi öppnar. Och jag hade lite tur för den. De sålde den här i 2 färger. Svart och grön. Och jag ville ha den gröna och det var den enda som fanns kvar. Så att det passade alldeles utmärkt. Materialet är någonting som kallas för Oxford 300. Och det har jag sett att det är lite olika material från olika leverantörer. Så det kan man jämföra om man funderar på att köpa från någon annan eller importera själv. Så. Målet är ju ändå att det ska gå att ta en bastu ikväll. Och här finns det lite mer saker i den här då. Där kan jag tänka mig ett golv. Det här är en matta att ha under kaminen som är brandsäker matta. Och så är det en påse med, det är lika bra att visa upp det. Med stormlinor och pinnar att fästa tältet i marken. Lite fler stormlinor där. Tältet, det väger nog 15 kilo om jag kommer ihåg rätt. Medan kaminen väger 21 kilo. Och har man stenar så väger det nog, ja det står ju på paketet, 20 kilo. Om man vill räkna på vad man ska gå och bära på. Men det är ändå så att man kan slänga det på en båt och ta med den ut till en ö eller kanske en kärra. Det finns de som sätter upp den här på en flotte ute i vattnet också.
Se hur det här fungerar. Så ska man nog göra. Sen provar jag att gå in här. Oj, och så ska man nå den där. Det var nog fel. Nej, det måste bli den. Så, om den bara vill ner där. Så skulle man göra. Jag kunde ju få upp den. Skitiga fönster. Men det är fönster här bakom. Här är ingången till tältet. Så jag öppnar den och går in. Och så trycker jag upp taket, det sista. Så! Tältet är 180 gånger 180 cm och 195 högt. Här nere så finns det ett luftintag så att du kan få in luft i kaminen. Här uppe så finns det en sån här att ta väck, så får man där skorstenen ska komma upp. Vissa av de här tälten de har då är det fastsytt längst upp och så ska man rulla den här så här och så ska man försöka hålla fast den där uppe. Men många har nog råkat ut för att den har gått ner lite så att det har smält på den. Så det här var en bra lösning, att man kan plocka väck den helt och hållet. Som sagt var så finns det fönster runt nästan hela. Om man vill ha in lite ljus. Eller om man vill ha det privat. Och det är ju faktiskt så att om man har kvar de här så isolerar ju tältet bättre. För att det här bastutältet ska fungera så har man ju, det är ju isolerat. Så det är ett par lager. Och är det då på vintern så kan man ha kvar de här yttre för att få bättre isolering. Och så ser man här att vi har ju fickor på flera väggar att ha saker. Om man vill ha det. De här pinnarna kan man byta ut. Finns som reservdel om det skulle hända någonting. Och det är jättelätt att bara lossa en mutter här. Dra ut pinnen och sätta i en ny. Men det är ett väldigt smidigt pop-up-tält. Jag är nyfiken på hur långa vedbitar går det egentligen in. Jag har ingen aning. Skulle vilja säga att det går in typ 45 cm långa. Och den är 15,5 nästan. Och 17,5 så. Den öppningen, så vet man hur stora bitar man kan få in i den också. Och nu skulle spjället vara rakt där.
fullt blås när man tänder upp den, tror jag. Sen är hela botten fastskruvad där. Men det betyder att man borde kunna byta roster om det går sönder här. Om man lossar alla de skruvarna. Men det kanske inte är så lätt att göra sen om det har varit varmt och brunnit en hel del. Vilket skönt knaster jag har här nu. Du skulle höra. Oj, så gör vi så länge. Det första vi gör här nu, det är att elda i 2 timmar för att få väck den här oljefilmen som har blivit när man tillverkar den. Sedan är det så, har jag förstått, att när man eldar i den som bastu, då kan kaminen bli helt röd och till och med delar av skorstenen blir helt röd. Det blir så varmt, men det är helt okej. Det är 20 minuter sedan jag tände. Och den är uppe i nästan 62 grader.
Nu kan de lägga ner Kalle på julafton. Det här är ju bättre än att vara barn på julafton. Nu får jag stänga här så att vi har fått upp värmen ordentligt. Så härligt att ha en egen bastu här i Sundhult. Nu ska det bastas. Så jag säger hej hej från Sundhult.